Åh jävla. Hello! Trött. Än. Hej, god morgon. Klockan är inte så mycket, eller så tidigt. Klockan är 8:30 nu. Det är inte första start på tävlingsplatsen för klockan 11 idag. Så att det är lite skönt. Och det är bara i Karlskrona jag ska och tävla idag. Så att det var ju lite skönt. Men jag är lika trött för det. Jag har inte sovit som jag ska. Typ. Men ja. Jag ska ut i stallet nu. Vi ska åka. Hanna kommer klockan 9 om en halvtimme. Sen ska vi åka typ 9:20. Det är Sture som ska tävla idag. Tävlingsdebuten i Sverige. Han har inte tävlat på många år. Och då tävlar han i Tyskland. Jag vet inte om han har tävlat i Norge också. Han har fejpass från Norge. Så det kan antagligen han gjort det. Men jag vet inte. Imorgon ska jag Heimi tävla. Då är det också i Karlskrona. Det är samma tävlingsplats. Det är bara att det är 2 olika dagar på... Hästarna för Sture ska gå en 90 bara. Och det finns ingen 90-klass imorgon. Och jag kan inte dra 2 hästar i mitt släp. För jag har typat ner släpet för att jag ska kunna köra det med mitt körkort. Så då får jag bara lasta 680 kilo i det. Men jag ska gå och ge de andra hästarna vatten nu innan jag tar in Sture. För jag ska inte fixa manen på Sture eller någonting. Så det är egentligen bara spola av bakbenen. För de lär vara... inte så vita. Oj, förlåt, nu har ni en telefon där. Och jag borstar av honom lite. Men. Oj, vad fan. Nej, de får vara på. Efter denna tävlingshelgen så har jag nog bestämt mig för att ta en liten paus från tävlingar. I alla fall med Heimi. Sture, går han bra idag så kanske han får tävla något mer innan han ska sälja. Jag tror... alltså det tar lite för mycket på mitt psyke och välmående att tävla Heimi just nu. Även, alltså jag är nöjd med hästen och så. Heimi gör det jättebra. Men jag har lite för höga krav på mig själv när det kommer till att tävla honom. Och då så, alltså mitt... då mår inte jag jättebra när det inte går så bra. Nu finns det, det är sista helgen som det är en tävling på ett länge som är här omkring. Så får jag åka ganska långt för att tävla nästa helg och så. Eller nästa helg finns ingenting, men veckan därpå från Ljungby. Så att Heimi får en liten tävlingspaus. Och jag tror att han kan vara bra av det också. Under den lilla pausen på någon månad kanske det blir, jag vet inte. Ska jag försöka jobba upp mitt lilla självförtroende igen. Och så kanske vi kan komma tillbaka lite starkare. För att just nu så... jag blir rent av deprimerad när det inte går bra på tävling med Heimi. För att då lägger jag, jag skulle belägga allting på mig själv. Och då, nej det blir inte bra. Så att jag ska pausa lite med tävlandet i några veckor. För nu har jag liksom tävlat nästan typ varje helg i ett par månader. Och det gick jättebra första tiden. Sen har jag haft typ 3 sämre tävlingar nu. Och då, och allt har berott på min ridning. Och då så blir man ju mig själv och sen så... skitsamma. Det är ingen som bryr sig. Jag måste skynda mig nu faktiskt. Och fylla vatten till hästarna där uppe. Hanni! God morgon! Hej. Är du det? Hur sent gick du och la dig? Va? Hur sent gick du och la dig? Nej, inte så sent typ 1. För sent för mig. Jag tror det. Hade du en bra dag? Ja. Det var det. Lång dag, men det är väl fint. Ja, jag får offra studentdagen en dag i livet. Och sen skulle jag med Matilda här sen. Ja, jag sa att hon inte behövde om hon inte ville. Men Sture är sen klar, vi ska lasta honom. Klockan är 09:25. Nej, han ska framskydd också. Så, snart är han klar. Han fick en stresshuva på sig. Så kanske vi kommer över ett hinder mer. Vi kan se hur han har det. Nu är vi framme på Tärsvatten. Jag måste visa vaccination. Så det ska vi göra. Japp. Vi är i världens guppigaste parkering. Hästarna håller på att flyga ur transporterna för det guppar så mycket. Vaccinationskollen är check. Ja. Ja. Så nu går vi i banan. 3:an. Där blir det kanske stopp. Men ha. Sture står och vilar. Vi ska låsa upp bilen. Vi ska inte lasta ut han riktigt än. Jag till och med redan glömt bort vilken startnummer jag hade nu. Men
ett tag på. Duktig du är. Ja. Ät du lite. Nu sitter vi i bilen och tar lite lugnt. Vi ska ta ut hästen om vid halv. Han tog skrapa lite, men han... Men vi tar ut honom vid halv, men då får du ha liksom så att du är färdig. Fattar du? Med stövlar? Ja. Okej. Nu är klockan 18:10. Vi ska lasta ut vid halv. Klassen börjar 11. Jag startar nummer 12. Nej, jag börjar bli nervös. Nu är Sture redo. Jag ska hoppa upp. Den här kommer ju... Ska du ha bakgrund eller? Nej. Den kommer ju åka ner. Så kommer den. Har du ingen kommande? Nej, jag tror inte jag har det. I don't wanna stay here, no. Ain't gonna keep it low. Now, if you wanna go, let's go. Let's wrap it up and hit the road. I just got an awesome vibe. Striking the wind up post now. Liberty's on my mind. Dags för Stures klass, som var en 90 cm bedömning A, så det var en unghästklass. Kommer jättefint på ettan. Och sen så här så går han och blir en helt annan häst. Han går och blir jättepig och ligger på ganska mycket. Och jag har liksom aldrig sett den sidan av han innan. Tvåan är lite tittig, det var en funktionär som stod i vägen. Så jag fick lägga om benen, men han hoppade jättefint. Tittade inte på något hinder alls här. Utan få upp ett bra tempo här tycker jag. Och sen så kommer han fint på denna linjen också. Lite i närmsta laget där. Men han löser det bra. Kommer jättefint på detta hindret också. Sen så ska vi se här. Så blir han pigg men kommer fint. Och här hinner inte jag rätta upp mig. Och där skulle jag ha tagit en halvhalt. Men i och med att jag tog en halvhalt så sprang han iväg lite. Och då så var det typ omöjligt för han att lyfta på benen tillräckligt mycket på fixa det liksom. Så att det var helt mitt fel att han fick med sig den bommen. Och här tittar han till lite på det hindret. Så då får jag lägga om benen. Och sen så hoppar han. Och sen så rider vi sista svängen här till sista hindret. Som han kommer jättefint på och hoppar bra. Nu plockar vi av Sture grejerna. Vi är klara. Jag är supernöjd. Jag red inte. Red inte kanon. Lite så här. Jag hade suttit på Sturen och han hade bytt personlighet när han kom in på banan liksom. Från att vara tittig och lite lat och loj och lite skänkeldöv smått till att ha huvan varit över pannbandet. Nej. Blir det nu? Till att vara jättepigg och inte alls tittig och bara köra. Så jag fick liksom en helt ny häst när jag kom in på banan och det var jag inte riktigt beredd på. Men alltså supernöjd. Jag tänkte att vi skulle vägra ut oss, men det gjorde vi ju inte, så då är jag nöjd. Fin lille fux. Sture är nu lastad. Vi ska be oss hem. Just det, jag ska ta med stövlarna. Annars kommer jag få kramp i foten och få köra med dem för att de sitter så jäkla tajt runt foten. Ja, det kan vi göra. Det jo. Fett gott. Fett gott. Jag är jättesugen på glass. Det är du värd, Hannis. Jag kan köpa en glass åt dig. Körsa vloggen. Ska göra en haul på mina presenter. Ja, och Matilda fick jag en... ja, typ så här body mist. Det är från Rittolf. Det är deras hair and body mist. Ja, och sen fick jag en sån här... låda med massa såna här små grejer i. Från Rituals också. Rituals. Också i samma lukt som den bodymisten. Det är den rosa kollektionen, det är min favorit. Den luktar gott. Den är röda, men jag gillar den rosa med på sommaren. Ja, men den luktar gott. Den röda tycker inte jag om. Gör du inte? Nej. Det får jag lukta. Nej, men jag menar alltså. Men alltså parfymer sätter sig olika på olika personer. Alltså det gör verkligen det. På vissa kan det lukta så gott, sen tar jag den på mig själv och luktar den så äckligt. Det är verkligen så. Ja, det är sant. Ja, så att jag tycker inte att det luktar äckligt. Då hade jag sagt något. Jo, men det hade jag, det får man ju göra. Alltså tycker man att ens kompis luktar äckligt, då måste man vara snäll och hjälpa till. Det är sant. Ja, och sen fick jag en resa till Stockholm. Alltså, vi kan åka alla för att ja, nej. Vi åker alltid till Stockholm. Att vi aldrig åker till Stockholm på sommaren. Har varit där tre gånger.
Två gånger. Det var Stockholm vi åkte till. Ja. Ja. Vi skulle åka till Göteborg, men så var Liseberg. Ja, så då åkte vi till Stockholm istället. Och tatuerade oss och gick på bio. Just det. Ja. Så det var så det fick. Rent procent, en resa och lite grejer. Gulligt. Det var söt, ja. Kolla så glad den är. Du bara hej. Nu har vi kommit hem. Sture har fått på sig en, jag håller på att spola av han. Han har fått på sig en jätteful rosa grimma. För att han hade, det var den jag fick tag i. För att han stod, när vi kom hem så stod han lös i transporten. Han har tagit sönder lädergrimman i transporten. Han har väl dratt upp huvudet. Så den gick sönder i spännet. Så att få lasta ut honom behövde jag hitta, eller ha en grimma på honom. Så att han fick på sig den som jag hittade innanför dörren. Inte så fin, men så nu ska jag bara spola av askan ut i hagen till Hemi. Jaha. Hej och välkomna till dag 2. Jag filmade inte mer igår. Nu är klockan 07:37. Hanna ska komma om 3 minuter. Vi ska åka 7:45 om inte ens 10 minuter. Och min häst är ute i hagen. Men hörni, idag är det då Hemi som ska tävla i Karlskrona. Han ska gå en meter. Och vet ni vad? Jag är inte så taggad längre. Jag är ju lite, ja, efter att jag läste barnskissen. Och de har skickat in en jävla vattenmatta. Jag och Hemi hade hoppat vattenmatta på tävling innan. Det är ju som gjort för att det bara kan gå till helvete. Alltså vårt självförsvar, alltså precis det vi inte behövde nu. Alltså vad fan är oddsen att det har inte kommit en vattenmatta på någon en meter vi har hoppat. Men idag, när vi bara skulle ha en klass och en runda för att det skulle bli bra och för att vi skulle få tillbaka vårt självförtroende och må lite bra igen. Nej, då skickar vi in en vattenmatta. Alltså, oj, jag är så besviken. Hemi har rullat sin sandhög så jag är skitförbannad på honom. Jag duschade honom igår och komponerade honom. Och idag ser det som någonting katten har spytt upp. Nu var mamma taskig, men du har liksom bytt färg. Du är grå nu istället av all sand. Jag ska lasta om 2 minuter, jag har inte borstat honom med. Vad har jag ute av borsten? Alltså du är en sandlåda, Hemi. Du ser hemskt ut. Alltså Hanna, min häst är grå. Oh, jag ser det. Han är grå. Så jag tog in hästen. Jag ska ha en sal. Jag blev så ledsen när jag läste barnskissen. Vadå? De har lagt in en jävla matta. Ja. Jag sa ju att det skulle komma. Va? Du sa ju att det skulle komma någon gång. Ja, men det behöver inte komma idag när jag bara använt det en meter för att det ska kunna gå bra. Du, han har ju en sandlåda i hagen som han ligger i. Jag hade ju inte behövt ha en djup hand. Men du får inte bort den nu efter att jag har gjort så här. Nej. Då kommer det fram igen. Tror du att jag har Hanna? Jävla far. Nu så är vi framme. Vi fick en, vi pratade med parkeringsvakten och vi fick en, jag har inte berättat om gårdagen. Men vi fick en parkering. Så att vi inte behövde, vi fixade så att vi inte behöver backa ut sen. För att igår, det är så jävla håligt i denna parkeringshagen. Och igår så gick det inte att backa med släpet för att påskjutsbromsen. Det var alltså, den gjorde inte sådana skulder så att. Det var en gubbe som kom och hjälpte oss och fick stå bakom bilen, mellan bilen och släpet. Och trycka ut påskjutsbromsen för att vi skulle kunna backa. Så idag vill vi slippa backa. Men jag kunde ändå backa med Hemi för att han vägen såg jag. Och det var inte så grovt där. Nej. Han kanske inte är här idag.
Nej, då blir det inte så lätt. Så nu ska vi gå banan. Var är vattenmattan? Där. Okej, det är blått hinder i alla fall. Oh, nu är jag lugn, vänta. Det är vatten i skiten. Oh. Ja, här behöver du hålla ut jättemycket. Så fyran kommer fort. Ja. Oj, där är det blött. Ja. Jag har hål i och jag vill inte ha blöta strumpor. Ja. Inte nog med att vi ska ta oss över vattenmattan en gång, utan vi ska göra det två gånger. För att det är sista hindret också i omhoppningen. Åh, vad det är blött. En jävla gröt där. Ska vi det? Men det är bara, är det 11 eller 12? 11. Alltså jag undrar, hur fan är det möjligt att jag är så jävla nervös för en häst som jag har haft i 3 år och tävlat massa på. En häst som jag haft i 2 veckor och typ inte känner. Då var det ju så jävla mycket lugnare. Nu är jag liksom spyfärdig igen. Men jag hade inte varit det om det inte hade gått 3 dåliga tävlingar i bagaget. För att jag var så jävla cool första tävlingarna. Och så var det dags för lilla Heimi. Sötnosen. Här var det en meterklass A0, A0 med totalfel. Och kommer lite konstigt på första hindret. Alltså jag tycker alltid det är svårt att rida mot första hindret. Jag får ingen bra galopp och jag kom lite med handbromsen i. Sen tittar han till på 2:an, så då får jag lägga om benen och bara, jo du ska hoppa. Och då så hoppar han. Och sen så tittar han till lite här på 3:an på vattenmattan som jag var livrädd för. Men det gick bra. Och här var det en jättesnäv sväng. Eller alltså när man vände upp mot 4:an så kom hindret väldigt snabbt. Så han, ja jag fick inte till den svängen riktigt. Så han fick med sig en bom där. Så blev han väldigt pigg och stark däremellan. Så då får jag liksom bara ta tag i han. Och så han sätter sig på bakdelen och liksom... ja, korta sig lite. Och sen kombinationen som han hoppade jättefint på. Och jag är så nöjd med den. För att vi har haft lite problem med kombinationen den senaste tiden. Att han har stannat på dem. Men han hoppade jättefint nu. Så det var jätteskönt. Och sen kommer det den svåraste linjen på hela banan. Som han gjorde faktiskt jättebra. Ingenting att klaga på. Han gjorde den jättebra. Sen här så tar jag tag i han för att han blir lite pigg och får tillbaka han bra. Han lyssnar väldigt bra här. Och sen gör han denna. Det går lite fort här men han kommer ändå med en bra galopp så att det... ja, det var bra. Och sen avslutar vi på vattenmattan igen och då hoppar han jättefint. Hej, men jag har fått mat och vatten. Ta det lite lugnt, du behöver inte hosta. Så att han ska få, eftersom det är så guppigt att köra här. Jag brukar köra med det, att han får köra med maten i. Men eftersom det är så guppigt här så kommer allt fria ut. Så att han får dricka upp det mesta innan vi kör. Hade tänkt. Men han har slitit av sin framsko under banan. Så det har han hunnit med. Så att vi fick strunta i, vi tänkte, när jag kom ut från banan så tänkte jag att vi skulle eftermäla till avdelningen B. Avdelning B också. Men sen så fick jag syn på att han hade tappat en framsko, så då fick vi strunta i det. Men ta det lugnt, lilla vän. Ja, så nu ska vi åka hem istället. Och så är min fula sida. Skitsamma, jag har... Okej, nu är vi på väg hem. Vi är strax hemma. Tanken var ju... men jag sa nog det, att vi tänkte eftermäla till avdelning B för att han kände så bra som han gjorde idag. Men sen så upptäckte jag när jag gick ut på asfaltet att det inte lät som det skulle. Och då tittade jag ner och så hade han slängt av sin sko. Antagligen inne på banan. Så att det blev ingenting med det. Men jag är nöjd med Jimmy. Han var pigg som helt som en stekpanna. Alltså han var så jävla pigg. Alltså, och på framhoppning och framridningen så var han typ blev så här när någon red förbi honom. Så blev han ännu hetare och då så började han bocka och stå på bakbenen och liksom vände rumpan mot andra hästar. Och bara gick uppåt liksom. Och sen så blev han liksom sur när jag höll i honom, för han ville bara springa. Jag flåsades alltså galet mycket längs på banan. Och jag fick mjölksyra i armarna efter hinder 8 typ. Så att då började det gå fortare för jag åker inte hålla. Sen så får jag, alltså det blev jävligt vingligt mellan 4:an och 5:an. För att han var så pigg och då så springer han åt sidan. Så får jag trycka tillbaka och springa åt andra sidan. Så att, och då så rev han den. Men annars är jag faktiskt nöjd med rullan. Det kanske är på bäst.
är för att du slappnade av liksom så i sitsen så att du inte drev på honom. Fattar du? Ja. Alltså för jag... du rätade ju upp dig mer idag än du brukar göra, och då vet jag inte om det var det som gjorde också att han idag fick jag... bromsade upp sig, och det är ju bara bra. Ja, jag var verkligen tvungen att sätta mig ner och räta upp ryggen, för att annars så tar han vettet och då flyger jag framåt och då får jag inte stoppa. Så jag var verkligen tvungen att sitta ner och sen så också så, för att idag när jag liksom tog i han och ville bromsa för att han inte bara skulle bli het och sticka, så fick jag honom att han satte sig på rumpan istället för att bli bara mer springig eller flack liksom. Så idag när jag tog tillbaka han så kom han mer i uppförsbacken liksom, och det är så jag vill ha han, att han ska gå mer uppåt, för då hoppar han bättre också. Så ja, summan av kardemumman, så var det bra. Vår bästa en meter runda, så det var skönt. Sen var det synd att han trappade av sin sko som inte kunde hoppa mer, men tanken var att jag skulle hoppa den klassen egentligen. Men det är synd att han var så himla fin, för att jag tror att han hade kunnat gå felfritt i nästa klass. Men ja, jag är nöjd över att vi hoppade kombinationen jättebra, och han hoppade vattenmattan 2 gånger jättebra. Det var dagens stora mission i livet. Och det, sen så när jag liksom gick banan och det låg vatten på vattenmattan också, jag bara, ah, skojar du. Men det är bra, så det känns bra. Nu är vi snart hemma, ska lasta ut Hamish, och så ska han få ut i hagen, och så ska vi åka på hästloppis. Så man till och med skyller sig lite. Ja. Nu äter vi korv. Du är redo, ser jag. Jag brukar äta oss i en snabbis. Ja. Nej, han hade ingen boska. Jag vill inte gå i det här. Jaha. Du var den. Kolla vilken söt liten bulle han har i. I pannan. Med mina solglasögon. Jag vet inte. Jag håller på att fylla vatten nu. Vänta. Det här blir inte bra. Jag vet vad. Jag är hemma nu. Och så avslutar videon. Jag ska bara fylla vatten i hästarnas hage. Jag släppte dem på betet nu allihop. Hamish och Sture står ju här nere. I en vecka inför att de skulle tävla. Och Hamish sko satt ju inte så bra. Och det såg vi idag på tävlingen. Han tappar ju sin framsko. Så jag har gipsat hans hov nu. Och sen får Kosaran kommer på onsdag till han och ska om honom ändå. Så att ja, det blir bra. Jag är väl nöjd, får jag säga. Det är den största en meterklassen Hamish har gått. Han gjorde det jättebra. Men hoppas ni tyckte om den här videon. Det blir första gången jag gör en 2 dagars tävlingsvlogg. Och att jag tävlar 2 hästar. Samma. Så får vi se lite planer framöver. Hamish ska inte tävla nästa helg i alla fall. Han ska... Nu är problemet att nu vill jag fortsätta att tävla. Jag sa ju i morse att jag... Eller om jag sa det igår... Jag kommer inte ihåg. Att nu är det paus för att nu mår jag dåligt. Och sen nu när det går bra, jag bara, då kan vi fortsätta. Men nej, han ska, för hans skull så behöver han vila ett par veckor från tävling nu. Sen får vi se, jag funderar på att åka på något meeting eventuellt med både Hamish och Sture. Men då måste jag fixa lite med det och sånt. Och sen så, vi får se lite. Men Hamish ska vila lite från tävling nu. Så får vi se hur länge det blir och så. Han ska inte tävla fler helger i rad nu i alla fall. Så att det blir nog bra. Hoppas ni gillar videon. På Instagram heter jag Stanna till det kan inte vara så. Och Matilda kan inte vara så. Nu måste jag prata fort för att det håller på att svämma över vattnet här ute. Så jag måste gå upp med det till hästarnas hage. Vi syns i nästa video. Prenumerera om ni inte redan gör det, så syns vi.